lila, tror jag. De är fett nära ju. På skeppet. Tagga då. Ey, ska jag lina upp hit? Var? Nej. Fan, det är där de sent va. Jag är hemma från. Jo, de är där. Ja, men jag har ju kalat, ja. Skjuter mycket bra. Han är. Han spiggit där nere. Ja, skjuter bra. Du, en till här tror jag i smoken. Han taggade uppe, Kevin. Han droppas game. En i smoken här, två. Du, en till. Han taggade. Ja, han taggade, han taggade här alltså. Här borta tror jag, andra sidan. De här hade inte shit alltså. Nej. Ja, de har ingenting ju. Jag vet inte, där. Två, ett nytt lag. Ingen armor breakad. Load har han, Kevin. Åh, oh, fuck, du blev blandad. Ja. Hela. Jag kommer upp till dig. Ja, jag skiter alltid, hela. Erik. Fast on the break, fast on the break. Han kommer där, Erik. Ett uppe. Tål han, Erik. Erik, långgång nu. Ett, han är ingen armor här, Erik. Alltså, har du inte dödat han, Erik? Jag har dödat han, jag dödat två. What? Ja, det är du, frågan. Jag vet inte vad du är. Jag och Kevin downade en. Ja. Och sen var det en som var helt breakad som du fightade mot. Vangdor. Ja.